Vi befinner oss i Santa Fe i New Mexico utanför San Miguel Church, Catholic Church Mission från 1600-talet. Och det är alltså den äldsta kyrkan, katolska kyrkan i USA som fortfarande är i bruk som katolsk kyrka. Så det är en unik plats det här. Och nära här ska vi gå till det så kallade Loreto-kapellet där Sankt Josefs trappa är. Har det någonting med franciskaner att göra? Ja, det är franciskaner som har grundat den. Och det finns inga franciskaner nu, utan det är några andra missionsbröder eller vad det heter. Men låt oss gå. Det här var förut Loreto-systrarnas kloster och de sålde det med kyrka och alltihopa till en hotellkedja, men de ville inte använda kyrkan. Jag vet inte om det såg så riktigt, men det var samma kongregation som Moder Teresa av Calcutta tillhörde för. Vi står utanför ingången till Loreto-kapellet i Santa Fe. Det var Loreto-systrarna som byggde det här kapellet som det står 1873. Men i kapellet, som då är en slags modell gjord efter Saint-Chapelle i Paris, så glömde man trappan upp till läktaren, vilket man behövde. Så man bad en novena till den helige Josef. Och som vi ser här, en konstig avbildning av. Han var ju snickare. Och på novenans nionde dag, sista dagen, så presenterade sig en man, en snickare, med bara en hammare. Nej, ingen hammare, utan de sa en sol och en vinkel, sa det. Vad heter de där vinklarna? I alla fall. Och någonting för att blöta trädet med. Och han arbetade där i tystnad, den här snickaren. Och systrarna kom dit och då hade snickaren försvunnit. Och trappan stod där, 365 grader spiraltrappa utan något stöd i mitten. Exakt 33 steg. Alltså Jesu ålder. Systrarna, de var övertygade om att det är den helige Josef som har byggt den här trappan. Snart ska vi få se den. Inte bara systrarna tycks tro att denna trappan är byggd av den helige Josef. Människor i alla sanktuarier i världen brukar lämna ett tecken på sin vördnad och sin respekt och samtidigt visa att de tror på det. Och det gör de tydligen här också. Därför att klostret, det övergavs av systrarna, det såldes till en hotellkedja. Men hotellkedjan ville inte förvandla kapellet till någonting som skulle tillhöra hotellet och dess verksamhet, utan de lät det förbli ett kapell. Här befinner vi oss i Loreto-kapellet, systrarnas gamla klosterkapell, och här är alltså till höger den heliga, på sig heliga trappan. Alltså trappan som den helige Josef sägs ha tillverkat hos systrarna. Räcket som man håller sig i, det var tillagt senare. Det fanns inte. Så systrarna och eleverna i skolan, klosterskolan här, de gick alltså på trappan, upp spiraltrappan utan något räcke. Inte en enda spik finns i trappan. Existence. And is here to the Mexico.
Thank you.